Morgon. Jo, god morgon, god morgon. Hvordan går det? Jo, det går väldigt fint. Tjenare. Tjenare. Hörru du, berätta nu, vem är du för oss svenskar som inte har koll på dig? Jag går vid namnet Admiral P. Och jag är reggae-artist som bor i Norge och kommer från Norge. Som sjunger ett låt som heter Kallenam, som kanske de svenska folk har hört då. Just det. Yes. Hur kom det sig att du hittade på den mixen av reggae och någon sorts rap tillsammans? Ja, det är liksom mamma alltid liksom samlat på plattor då. Eller reggae-plattor helt sedan jag var liten. Så det har liksom inspirerat mig genom vägen. Och så blev det lite hiphop genom ungdomstiden och sånt. Så det blir liksom, jag satt de två samman och så blev det det blev. Men du är ju uppvuxen i Zambia. Ja, riktigt. Hur var det? Det var det jag vet om. Jag vet inte hur det är uppvuxen i Sverige eller Norge. Så det är det jag vet om. Liksom, mamma norsk, zambisk och far min var norsk. Så jag bodde där 13 år av livet mitt för jag flyttade till Norge. Men hur är livet skillnad mot att bo i Norge och bo i Zambia? Det är väldigt annorlunda. Det är inställningen till människorna är väldigt annorlunda. Det är två olika städer för att säga så. Men när du kom då, vad sa du, 13 när du kom till Norge? Riktigt. Måste vara en chock. Ja, det var ganska speciellt. Alltså. Det var ganska speciellt. Det var, jag gick igenom några problem med faren min. Han döde väldigt tidigt och sånt. Så det var ganska starkt, men ja, det gjorde mig bara starkare. Mm. Skulle man säga att mamma är grunden till att du började med musik överhuvudtaget? Ja, det kan du säga. Det kan du säga. Hon har inspirerat mig väldigt. Då säger jag det helt enkelt. Det är morin. Jag frågade dig tidigare här innan vi gick on air om du brukar vara mycket i Sverige. Då sa du i alla fall inte i Stockholm, men mycket i Göteborg. Hur kommer det sig? Ja, vi har en del kompisar där som driver med reggae. Det är liksom, vi har goda kompisar med Captain Red och Ruffling Sound System och ett par andra. Så vi har varit och spilt samma med dem och de har varit och spilt samma med oss i Norge. Så det är liksom växling mellan stannarna. När kan man säga att du breakade? När jag blev född. Det var väl 2010 ting begynte att ske för mig. Ja, okay. Men du sjunger ju på norska. Har du är det liksom ett medvetet val eller sjunger du på engelska också? Nej, jag gjorde mycket på engelsk förr, men jag tänkte att jag skulle pröva mig på norsk då. Siden det inte är så många reggae-artister i Norge som det är i Sverige som sjunger på norsk då. Så ser jag att svenskarna gör det, danskarna gör det, så varför kan inte Norge göra det? Bra fråga, va? Ja, verkligen nytänkande. Och det var då det liksom smalt till då, kan man säga. Ja, det smalt till och folk hade blivit gott mottatt och jag är väldigt tacknämlig för det. Alltså. Hur känd är du i Norge? Är du mer känd än Björn Dählie? Eller Petter Northug. Eller Petter Northug. Ja, draw nästan. Ja, nästan. Det är ni två. Du, ja, nu hade jag ju matat av alla de där frågorna. Jo, ångrar du någonting som du har lagt ut på nätet? Vad är det jag skulle fråga dig? Ja, sen så hörde jag det där i bilen på vägen hit. Nej, det kanske någon Facebook-statuser eller ett eller annat sånt. Men bortsett från det så tror jag inte det är något som jag ångrar som jag har lagt ut på nätet. Men är du väldigt aktiv på Twitter och Instagram och Facebook, allt sånt där, eller? Jag hade inte sagt väldigt aktivt, men jag är inom av och till och ja, lägger ut sånt som jag ska göra etterpå och lägga ut bilder av det och sånt. Ja, just det. Det måste du göra. Ja, kul! Kommer vi ju lägga ut klippet när du uppträder här på, det brukar dra iväg som fan på YouTube. Ja, det gör det. Ja. Så kurslig. Ja. Absolut.